Vi hoppas ju på att de Tjena Luke! Frågar Lundfansen är kvar. Jag har frågat om varför man hälsar allt på vägarna. Kan ni svara på det? Jag har aldrig fått ett vettigt svar tidigare. Vägsaltning är ju mer att betrakta som terrorism, kemisk krigföring, än någon som helst nyttighet. Hon är fortfarande aktuell och ska hamna på en